Efter vårt husdjur. Han har kommit bort sig, tror jag. Det är Palmin mot första böj. Palmin mot första böj upp till er. Eliasson ifrån SRG och Team Unions. Han hade en nitseger i första, fjärde plats i andra. Nu har vi då Palm. Jakobsson. Jakobsson i Rosendal på tredje.